min Gud, varför har du övergivit mig? Jesus ropar dessa ord i nionde timmen när han hänger där på korset och väntar på att dö. Och jag undrar, var han rädd? Var han rädd den där natten innan han korsfästes? Då han vände sig till Gud i ett Getsemane trädgård för att be och bad lärjungarna att vaka med honom, men de somnade. Var han rädd när soldaterna kom för att gripa honom och hans vän förrådde honom med en kyss? Var han rädd när folket skanderade, korsfäst honom, korsfäst honom? Och var han rädd där på korset i nionde timmen när han ropar till Gud i sin övergivenhet? Vi vet inte, men jag skulle vilja svara ja på den frågan. Jag tror han var rädd, övergiven, ensam och rädd. Det är som om Jesus rop där på korset till Gud också ropar till oss. Kom ihåg mig. Kom ihåg att jag också har varit rädd och ensam i min förtvivlan. Kom ihåg att jag också har känt smärtan. Kom ihåg att jag är med dig där. Jag är med dig i din rädsla, i din sorg, i din övergivenhet och ensamhet. När livet gör dig illa, kom ihåg att jag är dig närmare än ditt eget hjärta. Att jag andas i dig. När du själv inte orkar, gör jag det åt dig. Kanske är det detta som är långfredagens utmaning till oss. Att i rädslan, övergivenheten, smärtan, sorgen och tystnaden ändå uppfatta Jesus rop till oss. Kom ihåg mig. Ibland är det svårt för påskdagens uppståndelses ljus att bryta igenom. Men att vara kristen är inte bara att leva i uppståndelsen. Vi har hela berättelsen. Vi vet hur det gick sen. Hur livet besegrade döden och hoppet vände tillbaka. Men livet är inte bara uppståndelse och blomstrande sommarängar. Att vara kristen är också att dela sitt lidande med Gud och med varandra. Att tro är att behöva tröst. Kärleksfulla ögon till tröst. Handling och ord till tröst. Varma händer till tröst. Det handlar om att dela. Dela livet. Det tunga och svåra och när allt flyter på och är lyckligt och glatt. Långfredagens sorg och smärta är en del av livet. Och sen kommer påskdagens uppståndelse som ger oss hopp, liv och mod och kraft att leva. För så är det att vara människa. Det finns alltid ett både och. Vi vandrar genom kamp och får stunder att vila. Vi möter sorg och glädje. Vi går genom ensamheter och gemenskaper. Och vi gör det inte ensamma. Vi gör det med honom som sa, jag är med er alla dagar till tidens slut. Vi får dela livet med varandra och med Gud. Vi behöver varandra och vi behöver Gud. Nu är det påsk på jorden. I år blir det inte så som vi är vana vid eller som vi just nu kanske längtar efter eller verkligen skulle behöva. Men vi får sprida påskljusets låga ändå. Från ljus till ljus, från hus till hus och ut i världen med glädjebudskapet om uppståndelsen och att mörkret inte har besegrat ljuset. För visst är det som Arne H. Lindgren har skrivit. I den tyngsta dagens mörker finns ett ljus från morgondagen. I den längsta nattens ångest
finns en sång om livets glädje. I den svåra stundens plåga finns en Gud med kärlekshänder. I det grymma korsets närhet finns en värld av hopp och framtid. Jesus för världen givit sitt liv, öppnade ögon, Herren i liv, ligat för och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.